Tony, jag fick inte svar på tal. Okej, vad säger Robert? Nej, men Tony, vi i Rött parti, vi behöver dig. Vi behöver en man av folket. Vi behöver en man som talar så att folk begriper. En man som går upp i talarstolen med fanan i handen och säger: kamrata, jag tycker vi gjorde den här valen jättebra. Men vi måste komma ur den här finanskris. Vi måste ha ruteavdrag, stimulera mot tobakabuggen. Vi har ökade kläfterna. Vi har boeränta, reporänta, styrränta, ränta runt ringen. Mona Sahlin, hon räknar till till. Vad tycker du om Mona Sahlin? Ärligt. Helt ärligt. Vem är hon? Nej, förlåt. Exakt. Vem är hon? Vem är hon? Hon pratar långsamt. Hon dricker pulverkaffe. Hon röker cigaretter. Och patterna hänger som Lovica Banta. Vad är det vi har här? Vi behöver dig, Tony.